Tack för det, Ulrika. Ja, för en stund sedan i Nyhetsmorgon så hörde ni den talman Andreas Norlén berätta varför han givit alliansens ledare och Moderaternas tillika då Ulf Kristersson uppdraget att bilda regering. Ja, men precis. Och då är väl frågan, Marcus, kommer han att lyckas? Det har ju beskrivits som ett mer eller mindre omöjligt uppdrag. Ja, jag skulle säga att Ulf Kristersson har vissa möjligheter att lyckas. Och den sak som kanske talar allra mest för att han kan lyckas, det avslöjade faktiskt talmannen igår, precis innan han sa att det var Ulf som skulle få uppdraget. Kolla här, får ni se. För Ulf Kristersson talar också att partier som företräder en majoritet av rösterna i riksdagen idag till mig har sagt att de anser att Ulf Kristersson bör få ett sonderingsuppdrag. Min uppfattning är sammantaget att argumenten för Ulf Kristersson är tyngre. Jag har därför idag beslutat att ge Ulf Kristersson i uppdrag att sondera möjligheterna att bilda en regering som tolereras av riksdagen. Ja, hörde ni där vad talmannen sa? Hur mycket Centern och SD än kivas så säger ju båda att man vill se Ulf som ska få det här uppdraget. En majoritet av partierna. Och så här svarade Ulf själv. Jag inser att det är svårt. Jag inser att det kommer vara komplicerat. Jag inser att det kommer ta tid. Men jag sa också att jag kommer göra allt som står i min makt för att bilda en alliansregering. Ja, då ska han alltså börja det här. Han får två veckor på sig nu då. Men du, vilka möjligheter har han egentligen att lyckas då, Kristersson? Ja, det är ju ganska många olika alternativ som det här handlar om. Och känner ni till det magiska talet som man måste upp i för att ha en majoritet i riksdagen? 175. Precis. Det har vi lärt oss nu. Ja. Ja, exakt. Det är 175. Och det är alternativ som han pratar om nästan hela tiden. Ja, men det är ju alliansen. Men det är ju något som gör att det inte funkar. De når ju inte upp till 175 utan bara 143. Så här måste man plussa på något parti om det ska vara alliansen. Till exempel plussa på Sverigedemokraterna. Då klarar man ju 175, man går upp till 205. Men tror ni att det här kommer bli av? Ja. Ah. Det känns ju inte otroligt även om man fortsätter hamra in det här med alliansregeringen. Nej, och SD vill ju självklart ha inflytande om de ska ge sitt stöd. Och det säger de ju nej till. Och dessutom vill ju inte Centern och Liberalerna ha stöd överhuvudtaget av SD i den här frågan. Så det alternativet funkar matematiskt, men lär inte bli av i alla fall. Då har vi nästa plusalternativ. Om vi plusar på Socialdemokraterna istället. Det verkar de här tycka är bra. Ja, men inte Löfven. Men det känns ju inte troligt heller. Och det är nästan lite naiva resonemang tycker jag här från alliansens sida. Varför skulle Socialdemokraterna, som är större än fler av de här partierna tillsammans och som själva vill ha statsministerposten, varför skulle de hjälpa huvudmotståndaren? Jag tyckte Annie Lööf själv avslöjade lite igår och sa så att vi behöver ju också ha en opposition. En fungerande, livlig, kraftfull opposition. Och om SD hjälper fram dem till makten så kommer de ju absolut inte uppfattas som opposition av väljarna. Så jag tror inte på det. Finns det inte så mycket att vinna där, känns det? Nej, Socialdemokraterna absolut ser inte som jag ser det. Då får vi kolla på ett intressant alternativ här. Nämligen det här alternativet. Mm. Och vad är det för skillnad på det högst upp med samma figurer som vi har här? Jo, här är det bara Ebba som får vara med i regeringen. Mm. Och sen får Centern, Liberalerna och SD vara utanför regeringen och stödja dem lite grann. Men det har ju de här två sagt att de vill ju inte vara med och stödja någonting tillsammans med den här mannen. Nej. Men då får de i så fall lägga ner rösterna inom budgetomröstning och så vidare. Men jag tror de kommer göra det. Nej, jag tror det blir en lite väl passiv roll för Liberalerna Center. Det som skulle kunna funka är att de kan ju säga att ja, men titta här, vi sitter inte längre i en regering som tar stöd av SD. För det är ju bara de två som är i regeringen. Mm. Men de kan vara med och stödja regeringen när de vill det. Ibland kan ju han istället ta stöd av Socialdemokraterna. Lite så här hoppande tuvor. Mm. Jag tycker inte det är ingen vinnande roll för Centern och Liberalerna. Men vi har en annat alternativ också. Mm. Att det blir den här som många pratar om, Moderaterna och Socialdemokraterna. De kommer inte upp i 175. Då måste vi lägga på ett annat parti, till exempel KD. Då blir det majoritet. De här två är så starka som kanske inte behöver ha majoritet. De kan också få in något parti i varje fråga. Mm. Det som gör att jag tror att Ebba är troligare om det skulle bli det här än Annie, det är ju att de här två vill ju strama upp flyktingpolitiken ytterligare. Och då funkar det med KD i regeringen, men det blir svårare med Centerpartiet. Mm. Så det är faktiskt så att jag tror alliansens drömscenario, det hade varit Miljöpartiet. Mm. Därför att det ser vi nu i Stockholms stad, runt om i Sverige, massor av kommuner, är det ju alliansen och Miljöpartiet. Till exempel i min hemkommun Hultsfred är det ju de så kallade femklöver. Men titta här, matematiken hjälper, räcker inte. Det blir inte inga 175 alliansen. Och så har vi ett parti som inte är aktuellt, för de står för långt från Moderaterna, det är Vänsterpartiet. Och det här högerblocket som många pratar om, Moderaterna, KDSD, ja, men det kan vi totalt glömma, för de når ju inte heller upp till
det gyllene talet. Alltså det finns ju en hel del alternativ här, men vad är det som kommer att avgöra för Kristersson att lyckas med något av det här? Ska vi peka samtidigt? Ja, Annie Lööf. Exakt. Annie Lööf. Och återigen där, har hon en nyckel. Det är de här två alternativen som jag tror mest på. Jag säger inte att jag tror på dem, Nej. Men jag tror mer på dem än på de här två som utåt sett talas om hela tiden. Men du, var det inte så att Annie Lööf antingen försa sig igår på presskonferensen efter talmansbesöket, eller så sa hon mer än vad hon... Jag vet inte hur man ska uttrycka det. Hon sa att nästa fokus var plan B, om inte det gick med alliansen. Det känns inte så likt henne. Nej, hon tog tillbaks, men hon höll på att linda in det lite sen efteråt. Men hur tror du det tog sig? Ja, inte så jättepositivt. Ja. Alltså hon gick in på det andra alternativet, plan B. Och jag tyckte hon talade lite för mycket mot... Jag hade inte sagt så mycket om jag hade hållit presskonferensen. Å andra sidan, hon sa ju det som alla redan vet om. Ja. Som alla pratar om. Men så fort en partiledare säger det uppenbara att vi kanske måste titta på en plan B, då blir det halabaloo i media som bara den. Så egentligen sa hon ju det som alla redan har förstått. Mm. Att vi måste titta på plan B också. Mm. Mm. I en känslig situation i och för sig. Ja, exakt. Ja, men det är spännande. Nu. De två alternativen pratar man om utåt, men det kanske är mer här som det händer. Ja, vi får se. Tack så mycket, Marcus.